stycken. Och vi börjar med Wilhelm Stahlstedt ifrån Uppsala. Glömde tvätta mig lite så att säga. Sådär, bra. Ja, bra. Ja, jag heter Wilhelm Stahlstedt, alltså 16 år från Uppsala. Och jag är inte dugg nervös, jag bara spytt några gånger sådär. Men, jag frågade då, Schiffert då, han var där nere. Jag frågade, hur var du för första gången? Han bara, att det var hemskt. Så hemskt, så att det stämmer ju självförtroendet är väldigt mycket. Alltså. Så, på tåget hit så var en väldigt konstig människa, alltså en psykiskt störd människa nästan. Ställer sig upp och börjar skrika och hålla på och gapa, jag vet inte vad han och personen gjorde. Jag börjar slicka på saker, så att någon måste ju säga till människan. Så att jag ställer mig upp och säger, mamma, fan det där var pinsamt. Människan kom jag utifrån, så att så den stilen har jag. Vi var på så här, ja, vad ska man säga, studiebesök på en katolsk kyrka. Alltså här med nunnor och allt sånt där, celibat tänker ju de, jag vet, inget där med sex och onani och det får man inte säga. Så att jag tänkte jävlas med dem lite, så att när hon säger några frågor, då säger jag så här, ja, ursäkta, har du någon gång betalat för en munk? Och hon tyckte det var löjligt, så hon struntade i. Så jag tänkte, men jag måste ju jävlas med att hon struntar i mig. Så att jag säger, ursäkta, är det verkligen munkar det är hål i? Så att det blev en ganska kort studiebesök för mig. Alltså. Varje sommar så brukar jag tävla med min kompis, vem som blir bruna, så brukar slå vad om 1000 kronor och sådär. Problemet är det att han är adopterad från Kenya. Så att han brukar oftast vinna. Varje år så taggar jag till sådär. Ja, det var allt för mig. Ja, kurdernas kurd. Det är den enda kurdiken som... Kurdiken?